Hej, vi ska titta på lite olika egenskaper hos ljuset. Och till att börja med så kan vi titta på ljusets hastighet, som ofta brukar betecknas med ett C. Och det är den här hastigheten, som är alltså ungefär 300 miljoner meter per sekund. Alltså en enormt snabb hastighet. Och hur kan man ens ha mätt en sån hastighet? Det är ju bara ett under i sig. Man kan titta vidare på ett experiment som en vetenskapsman som heter Fizeau gjorde, tror jag, 1849. Men vi accepterar bara att man har mätt upp det och att det stämmer. Ljusets hastighet brukar betecknas med C, och det här är alltså hastigheten i vakuum. Då kan man undra sig, vart finns det vakuum då? Jo, på allra flesta ställen ute i rymden så är det ju vakuum. Så den här hastigheten är ganska relevant då, till exempel för när ljuset färdas från solen till jorden. Men det här säger ju också lite om att i olika medium så går ljuset olika fort. Och vi har ju tidigare tittat på det här med brytningsindex för olika ämnen. Till exempel glas hade 1,5 till exempel. Det brytningsindexet kommer från att man tar ljushastigheten i vakuum delat på den uppmätta hastigheten i ämnet. Så om till exempel ett ämne, i vårat fall då glas, har en ljushastighet, eller en hastighet, eller ett index, förlåt mig, som är 1,5, så betyder det att ljusets hastighet i vakuum är 1,5 gånger större än vad det är i glaset. Så det skulle ju betyda att det är cirka 200 miljoner meter per sekund i glas. För 300 miljoner meter per sekund är på 200 miljoner meter per sekund är 1,5 miljoner meter per sekund. 1,5. Hoppas det blir tydligt. 1,5 är lika med 300 delat på 200, kan vi säga, för enkelhets skull. Och den här bilden visar ju hur ljuset bryts då när det går från, vi tänker att det är vakuum här utanför, och det kommer in i glas i den här prisman. Vi kan också se då att det vita ljuset verkar dela upp sig i alla möjliga olika färger här. Det säger alltså att olika färg av ljuset har alltså olika hastighet i ett annat medium än vakuum. Så i glas till exempel så går det röda ljuset och det gula ljuset lite olika snabbt, till exempel. Som andra ord, olika hastighet för olika färger på ljuset utanför vakuum. I vakuum så går de lika fort, men utanför till exempel i glas eller vatten så går olika färger olika snabbt. Just det, vi ska skippa det där bilden lite tag. Vi ska titta på vad som händer om man skickar ljus genom en dubbelspalt. Det vill säga att ljuset passerar två stycken smala springor. Så vi kan tänka oss att vi har någon bra ljuskälla, typ laser, och så skickar vi den genom två stycken jättesmala springor. Det skulle kunna liknas vid det här, att här bortifrån kommer laserljuset, alltså den här vägen in. Här har vi de två öppningarna. Och längre bort på någon skärm så kan vi se att typ där har vi en starkare röd punkt. Där har vi en starkare, i mitten har vi en starkare röd punkt, och där och där. Och sen emellan, här är det helt mörkt. Här är det också helt mörkt, här är det helt mörkt, här är det helt mörkt, och här borta blir det mörkt igen. Och den här bilden känner vi igen från när vi har tittat på cirkulära vågor på vatten. Då har vi ju tänkt att det här var två vågkällor. Nu får vi tänka att det här är två öppningar. Så egentligen kanske man skulle kunna tänka att här går det någon slags barriär med precis två öppningar som ljuset kan åka igenom. Och i de flesta fallen när det handlar om ljus så är avståndet mellan öppningarna väldigt litet, typ mindre 0,1 mm. Och det här avståndet som är fram till skärmen är ofta också väldigt stort. Jag ska bläddra förbi den där bilden och bara visa hur det här ser ut då. Om vi låter ljuset gå igenom en spalt, så ser det mönstret som man kan se på en skärm längre bort ut ungefär så här. Har vi
två stycken spalter som ljuset kan gå igenom, så ser vi att det blir såna här ljuspunkter som jag pratade om. Och fortsätter vi så ser vi att det blir mer och mer tydligt mönster ju fler såna här spalter vi har. Så två spalter så ser vi ungefär det här mönstret. Och hur ska vi förklara det då? Jo, då kan vi analysera det på det här sättet. Att, jag vet inte om ni minns att till exempel vid ett maximum här. Så avståndet, ni ser att det här är det centrala maximumet. Avståndet från en punkt på det centrala maximumet till båda vågkällorna är lika stort. Så därifrån till dit och därifrån till dit är det lika långt. Men här, om jag räknar avståndet i våglängder till den gröna vågkällan, så är det 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Om jag räknar till den lila vågkällan nu så är det 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det är alltså en våglängd längre till den lila vågkällan än till den gröna vågkällan överallt längs den här linjen. Skulle man göra samma sak längs den här linjen, alltså det andra maximumet, så skulle det vara två våglängder längre bort till den här. Alltså om vi räknar 1, 2, 3, 4 till exempel för att komma till det stället. Så det är 4 och det är 1, 2 för att komma dit. Så det är två våglängder längre. Och det gäller även om vi är här borta. Så är det alltså två våglängder längre till den lila jämfört med den gröna. Och det här kan vi utnyttja nu då. Om vi tänker nu att här är våra öppningar, våra spalter. Härifrån kommer ljuset. Så ser vi här borta på skärmen olika maximum. Nu är de helt jämnt fördelade här, det är inte riktigt sant. Men vi kan väl säga att det är så i alla fall. Så här har vi ett maximum, sen är det mörkt, sen är det maximum igen. Det är mörkt, maximum igen, mörkt och så vidare. Och det här avståndet här är ju väldigt mycket större än det här avståndet. Så den här bilden är helt fel i skalan. Det här handlar om 10 hundradels millimeter och det här är kanske snarare då meter eller åtminstone decimeter. Då kan man titta på det här att om man drar en linje som är rakt fram från mitten på de här två spalterna. Och så drar man en linje som går till något av maximumen. I det här fallet 0, 1, 2, 3, det fjärde maximumet. Så mäter man den vinkeln emellan där. Så linjen som går rakt till det centrala maximumet, nummer 0. Och i det här fallet det fjärde maximumet. Så mäter man den vinkeln emellan där. Om vi tittar på den här figuren då. Så skulle det betyda att det här är då avståndet från den ena källan eller den ena öppningen som jag pratade om förut. Bort till dit. Det avståndet jämfört med det här avståndet är precis 4 våglängder kortare. Eftersom det är det första, andra, tredje, fjärde maximumet. Så den här sträckan som går från att vi ser maximumet på skärmen till den andra öppningen är alltså 4 våglängder längre än den andra vägen. Tittar vi på den här triangeln som är rätvinklig, vi har en rätvinkel där. Så är ju det där avståndet då som är det som är längre. Den här sträckan är alltså de 4 våglängderna. Så kan vi med lite trigonometri säga att det där blir då att vi har en rätvinklig triangel här och sinus för täta, den här vinkeln som också är då vinkeln mellan avvikande maximum och rakt fram, är då sinus för täta är motstående genom hypotenusan. Och då får vi att den här motstående är d gånger sinus för täta. Och det är alltså då 4 stycken lambda i det här fallet. Och då kommer vi till den här formen. Att om vi säger att 4 lambda är d som är avståndet mellan spalterna gånger sinus för, vad ska man säga, vinkeln mellan det nollte maximumet och det fjärde maximumet. Så det där ska då täta 4 i det här fallet. Skulle vi mäta till exempel till det första maximumet här
så skulle vi få täta 1 och då skulle n-et vara 1. Så den här formen kan vi använda för både dubbelspalt och det som kallas för gitter. Och ett gitter är att ljuset passerar många smala små springor istället. Man kan säga att man gör en platta helt full med sådana här springor istället för bara 2. Och som jag precis visade så kommer ju effekten ju fler springor vi lägger till, desto mer distinkt blir det här mönstret. När vi har 2 stycken så blir det ganska utsmetat och ju fler vi har desto tydligare blir det. Och har vi en hel platta full med sådana här små spalter eller springor så kommer det bli ännu tydligare då. Och både för dubbelspalt och gitter så gäller det här. Och det är lättare att mäta på ett gitter eftersom det blir liksom tydligare punkter. Här blir det ganska utsmetat att mäta vart är det här maximumet exakt. Medan ju liksom tydligare mönstret blir desto lättare är det att mäta vart maximumen är. Okej, okay. Så jag tänkte att vi skulle göra ett litet räkneexempel med detta. Och då har jag förberett lite här. Vi tänker att vi har gjort någon slags mätning här. Här har vi alltså en sån här dubbelspalt. Eller ett gitter. Vi behöver inte bry oss om vad. Det vi ska veta är att avståndet mellan är 0,1 mm. Vi kan säga att det är en dubbelspalt för enkelhets skull. Så ljuset kommer in här nerifrån. Går igenom det här och så på en skärm mycket längre bort här så ser vi då att mellan det centrala maximumet och ett maximum mot sidan så har vi 2,1 cm. Avståndet mellan dubbelspalten och skärmen är 4 meter och vi ska bestämma ljusets våglängd. Och då kan vi ju använda oss av den här formen då att n gånger lambda är lika med sinus för alfa 1. Och då ska vi se här vad jag har förräknat lite grann här. Jag bestämde mig för att alfa 1 skulle vara 0,3 grader. Och då märker vi ju också igen att den här bilden är ju helt fel i skala. Den här är ju står ju inte i proportion till den där. Och det där är 4 meter och det där är 2,1 centimeter. Så bilden är klart felaktigt ritad. Men det skulle vara svårt att rita en sån här bild på en sån här begränsad yta. Vad skulle vi hitta på då då? Jo, vi ska bestämma våglängden. Och eftersom vi vet att det här är avståndet mellan centrala maximumet och första maximumet så är n lika med 1 i vårat fall. N är lika med 1. Så det betyder att det här blir alltså lambda är lika med, förlåt mig, det ska vara d med där också. D gånger sinus för den här vinkeln som är 0,3 grader. Ja, det är inte så mycket krångligare än att vi sätter in det här då. Och den här vinkeln såklart, den kan vi ju, jag gav bara vinkeln men vi kan ju räkna ut den med arktangens till exempel. Förlåt att jag snurrar lite här. Men okej, så det var 0,1 mm, alltså 0,1 gånger 10 upp till minus 3 gånger sinus för 0,3. Så som sagt, den där vinkeln skulle vi egentligen inte få från början utan vi skulle kunna räkna ut den med arktangens 2,1 delat på 4,0. Och om vi gör de här beräkningarna så får vi att det här blir ungefär, då ska vi se, ungefär 520 gånger 10 upp till minus 9 har jag för mig. Det var i alla fall så jag tänkte det. Det kanske inte stämmer exakt på alla siffror här men ungefär så i alla fall. Och det är våglängden för grönt ljus. Så
Med andra ord så är våglängden 520 nanometer. Så för att backa lite grann då, om vi skulle tänka att det här var ett experiment så skulle vi kunna sätta upp våran dubbelspalt här. Vi lyser in med laser därifrån. Här borta har vi en skärm någonstans som fångar upp det här mönstret. Vi kan mäta att det är 4 meter till skärmen från dubbelspalten. Vi kan mäta avståndet mellan centrala maximumet nummer 0 och första maximumet. Och det är 2,1 cm. Då kan vi ta arctangens för 2,1 cm delat på 4 meter. Och vi får fram att vinkeln är 0,3 ungefär. Så använder vi den här formen. N gånger lambda lika med d sinus alfa 1. Nu vet vi att n är 1. Så vi sätter in n lika med 1 och då får vi att lambda är d gånger sinus för 0,3 grader. Sätter in värdet på d, räknar ut vad sinus av 0,3 är. Och den som kontrollräknar kanske ser att det här inte blir precis samma. Det är möjligt att jag avrundade lite innan. Men då får vi fram att våglängden på det här ljuset är 520 nanometer. Hoppas det här går någonting att titta på. Tack så mycket. Hej då!